Jag är inne på Weapons Depot nu. Det finns ett tält kvar att förstöra. Ah, jag har inte ens, jag har ingen beväpning. Jag kan se här. Jag tog ju faktiskt med mig sidegunners. Jag kan se om jag kan välja den och skjuta sönder själv. Jag har en capture squad och en manpad squad som jag skulle kunna landsätta i alla fall. Jag har också en capture squad med mig. Fast då borde du bara vara sätta ner dem, så borde väl de skjuta tältet. Annars kan jag ta tältet på vägen till operationsområdet. Ja, det är en byggnad. Så en byggnad, capture squaden kan ju bara sättas ut i helt neutrala zoner. Ja, fast borde inte de bekämpa byggnaden då? Nej, så smarta är de. Inte tråkigt nu. Okej, men om det bara är ett tält så kan jag plocka det på vägen dit. Det är inga problem. Ja. Det kan jag göra. Jag ska landa och vänta. Jag har door gunners med dem också. Jag ska se om de är duktiga. Kan du inte ta befäl över någon av dem då? Ja, det var det jag tänkte. Men jag vill inte göra att det är i luften, kände jag. Kvitterat. Shooter, jag får banan Senaki och startar nu. Vi är två helikoptrar i området för övrigt. Yes, jag har visuellt. Jag ser en helikopter åtminstone. Är det tältet det högra målet? Om du kommer från en snacke så är det högra målet. Jag sitter och skjuter lite mot den, men det tycks inte göra något. Uppfattat, jag går in. Shooter på väg in, danger close. Aken. Så om det inte fungerar med era kanoner tar vi den lite större kanonen då. Exakt. Erik, bekräfta att du inte står parkerad till höger om Ghost nu. Jag är i luften. Jag är söder om målet. Jag ser träffar, men ja, good effects. Det är försvann. Jag går in med en capture squad här strax då. Altitude. Rifle. Rifle. Altitude. Rifle. Min helikopter mår inte bra. Rotor overspeed, engine one overspeed. Altitude, pull up. Altitude.
Egentliga fordon sviktade så blir det altitude, två baracker också. Altitude, altitude. Har du beväpning kvar eller? Svar ja. Vad behöver du? Finns ett tält strax här vid Quebec som skulle behöva förstöras. Jag har bara en sabotageskåd med mig. Jag gissar ju på att de vill förstöra ett tält snarare än en bunke. Jag har uppfattat. Jag har visuellt på tältet. Jag går in. Jag är faktiskt rakt över dig just nu, så det var passande att du frågade. En subdidi då, 22. Jag ska bara återfå fattningen på vart du var någonstans. Så där har vi dig, och där har vi tältet. Jag hoppas inte Cornelius Vreeswijk är i tältet och sjunger en sång. Det vore nesligt. Tre, två, ett. Pull up, pull up. Bra, tackar, tackar. Altitude, altitude. Jag ska försöka få iväg den sista Mavericken bara, så går jag över till GBU sen. Rifle. Mavericks är slut. Ja, du borde kunna hitta det huset för det brinner nu. Ja, jag tycker också det. Jag har det upplåst. Det är bara det att jag ska få podden att låsa på det också. Så, nu låser podden på det. Och nu går jag in med CCAV. Det är redan förstört. Precis innan jag fällde min bomb, din rackare. Ja, jag trodde du hade fällt den för länge sedan. Det är lugnt, det finns ett till hus precis ovanför som jag kan ta också. Altitude, altitude. Men det var värst vad han var seg. Så där. Det står en ny helikopter här. Den spanar precis framför ögonen på mig. Nej, för helvete. Tracker Traffic Shooter är omladdad och på väg mot målområdet subdid med tunga bomber. Rapier har gjort splash på en hind, men det finns en. Nu spanar det en hip precis i 2 meter bred. Vad behöver vi för någonting? Helikopter? Varför hamnar jag på Cobuletti för? Herregud. Select load. Aning en lång flygning med din helikopter, va? Batum, Senaki. Ja.
har lyft från Sunaki, fullastad med bomber på väg mot Sibiri. Jag har fortfarande en jäkla SA-15 som påstår sig existera där någonstans, men jag kan inte se något annat spår än radarvarnan. Den borde vara borta vid Tango möjligtvis, så det är väl det närmsta tror jag. Jag har uppfattat att Tango borde vara okej. Okay. Vilken byggnad var det ni ville ha bekämpad på Subdivi? Det finns tre hangarer. I södra delen står det två stycken. Start direkt bredvid andra och så finns den i nordvästra delen. Jag fattar att vi prövar med Mark 42-orna först då. Jag har även precis nu spanat upp en ny hip på Subdivi. Det är nästan så att det kan finnas funnits lite hips i de där hangarna liksom. Nej, det kan vara. Yes, jag har 25 km kvar. Alla egna helikoptrar, attackflyg på väg in Sibiri. Jag har parkerat på östra delen av Svidini i närheten av staden, andra sidan av den där lilla floden. Vad står han på? Fyra bomber iväg. Bra effekt på de två första hangarerna. Är målet förstört eller bara skadat? Helt förstört. Bra, då går jag in med två bomber på mål nummer två. Du har blivit träffad av någonting, va, Ghost? Och splitterskador längs hela akterpartiet. Ja, det var ju den där första hippen den spanade på till på med. Ja, just det. Jag har inte påverkat helikoptern något, för jag har inte märkt av något. Kör på vägen mot mål nummer två. Håll er undan. Ja, den ska vara rätt tuff, tror jag. 47. Pull up. Jag tyckte två bomber iväg. De flesta skotten tyckte jag sitter i motorpläget. Bra effekt. Träff. Vad är Fias? Var är hippen någonstans så kan jag ta hand om den? Jag ser den. Den är bakom hangaren, lyfter just nu, eller hur? Ja, han håller på och spolar upp rotorbladen just nu, ja. Jag har fått att ladda automatkanonen. Och skada utsatt. Pull up, pull up. Altitude, altitude. Jag kunde se verkan av den där anfallet. Ja, den där hippen försvann. Den här kanonen är lite som en markörpenna. Man markerar någonting och ryssen försvinner. Eller mot den närmaste av. Det verkar också finnas andra styrkor här, så det är mycket, mycket möjligt att det finns luftvärn här också. Vi får se. Radarvarnaren varnar i alla fall inte för dem, så allt är något. Jag var Vad kör du för uppdrag nu, Ghost? Så att säga. Jag tänkte att vi bara flyga på andra sidan här floden och så sätter ut ett Raker-system och en manpad. Okej.
så har vi fall det är något som lyfter ifrån närheten som... Vi får se om jag hittar någon lucka. Jag kommer utgå från att jag ska bomba de stora byggnaderna här. Två bomber iväg. Det finns en manpad här. Stor byggnad är en krater. Tango verkar ju vara så här med... spånpunkt på. Farp. Jag har farpsymbol på kartan i alla fall. Jag går in och ställer två stycken bomber till på distillery. Sen så är jag återvänder till Snacky. Pull up, pull up. Bomber iväg. Fortsätt skjuta du, kära Manpad. Jag har gott om faktor. Mål nummer två, nedkämpat. Jag passerar dig en bit österut nu. Ghost är på väg norröver. Ja, jag landar här och sätter ut. Vår landning där. Det är en landning. Byggnader, distillery, nedkämpade. Jag fortsätter och använder automatkanon på vad som ser ut att vara tält. Den här manpadden har bara en tredje robot kvar, så han får vara effektiv med den om han ska träffa. Jag inleder anfall mot Tango, så hoppas ingen av er är där. Pull up, pull up. Det är ju inga mål där. Altitude, altitude. Märkligt. Altitude. Sonic lyfter sugdidi i en M8. Tält, två startplattor. Sonic flyger in i Tango. Är uppfattat. Var har vi altitude, tälten? Altitude. Jag har raketen med mig. Tältet ryker. Det är precis där det är som en terminal för en kraftledning. Jajamän, vi svälter på den. Sen har vi vad som ser ut att vara två startplattor mitt på det stora gröna fältet. Borde finnas någonting mer här, tycker man. Ja, just det. Där har vi en command bunker. Jag har en sabotage squad med mig, så. Jag ska se. Det kan finnas